Då kör vi! Jag ska beräkna staketets längd här när x är lika med 50 meter respektive x är lika med 60 meter. Så jag måste först klura ut hur räknar jag ut staketets area. Ja, det är ju den sträckan multiplicerat med den sträckan. Så jag vet här att x multiplicerat med y det är lika med 900. Och Om jag då vet vad x är så kan jag ju få fram vad y är. Och Vet jag vad y är och x då kan jag räkna ut omkretsen på den här parkeringsplatsen. För Omkretsen på parkeringsplatsen det ger ju då hur långt det här staketet måste vara. Så om x är lika med 50 meter då kan jag skriva 50 multiplicerat med y är lika med 900. Jag dividerar med 50 på båda sidor så får jag att y är lika med 900 genom 50 som är lika med 18. 900 delat med 50 är lika med 18. Så y är lika med 18 meter. Så staketets längd här då. Det får jag fram genom att ta den sträckan som då är 18 gånger den plus den sträckan som är 50. Plus den sträckan som är 18. Plus den sträckan som är 50. Nu ser den här sträckan kortare ut på bilden. Men det är ingenting att haka upp sig på. Utan det här är ju då en skiss som beskriver verkligheten. Så 50 plus 50, det är 100. 18, plus, 18 plus 18, det är 36. Så det här blir 136 meter. Så om vi har då en sidlängd som är 50 meter, så blir omkretsen 136 meter. Och så sen så tar vi att x är lika med, vad sa vi? 60 meter då får jag att 60 multiplicerat med y är lika med 900. Dividerar jag med 60 på båda sidor, y är lika med 900 genom 60. Det här blir lika med 15. Så, så längden då blir då 15 plus 60, den där sträckan. Plus 15 igen. Plus 60. Och då får vi 60 plus 60. Det är 120. Plus 15 plus 15 som är 30. Det här tillsammans det är 150 meter. Så svar. Om x är lika med 50 meter blir staketet 136 meter långt. Om x är lika med 60 meter blir staketet 150 meter långt sådär